Greco verkligen. Slut. Greco leder till att han får en utvisning med sig. Så där ska han inte slå klubban i sargen. Han ska vara glad. Ja, hårt jobb verkligen. Passar för Jonathan Andersson. Och 18 matcher utan utdelning i numerärt överläge för Frölunda. Tydligare för varje match som går. Ramlar pucken ut förbi Honka. Han faktiskt nästan snubblar innan den där utvisningen faktiskt, men man ser inte det när man skulle till ben. Så att, tittar vi på skridskorna på, där slår han i högergrillan och slår på näsan. Så. Ja, han faktiskt. Blev, han blev lurad av den här... Morshak, Inala, Morshak.